Man lever en gång och det är ingen som vet hur länge heller, så att man ska göra det man vill och det man känner för. Helt rätt. Tänk vad kul livet hade varit om alla hade tänkt så och gått all in på sin dröm direkt. Lite snabb uppdatering bara. Skulle inte filma så mycket egentligen, men vi ska bara se vad som händer här. Allting börjar komma på plats. Allting är lackförseglat. En specialdesignad logga till motorblocket. Nya bultar från SC Styling som ska på. Fälgarna är lackförseglade. Ventilhattarna är på. Inredningen börjar falla på plats. Ja, nej, det börjar bli bra nu. Det börjar likna en bil igen. Så det blir nog fan bra. Har inte du det, Mange? Det borde vara lite. Vi får göra en liten snabb. Som man är stor också. Ja, jag ser det. Det går om man bara vill. Allting går om man vill. Mm. Vi kommer inte till det roliga. Passa sätten. Ja, för det var det som var ett helvete innan, vet jag, att den inte klickade då. Nej. Man måste volda. För de är inte anpassade då. Ja, men då man får tvinga den dit lite bara. För så fick vi göra innan. Du får tvinga ryggstödet mot höger. Och sen trycka ja, samtidigt. Men det är för att du fattar sen skruv du uppe. Det är bara det. Är det bara därför? Ja. Men vi gör ju det så lite. Ja, i alla fall. Inredningen är typ upp. Helt på plats. Ja, men allting ska dit och där uppe. Är det upp som fattas då? Ja, så nu är det bara alla sladdar som ska på plats. Förberedelse till baslåda som kommer sen. Och lite nya sponsorlogo. Sen är vi fan i maj snart hemma. Faktiskt. När jag är på plats och sen så ska hela systemet. Kylsystemet ska spolas. Genom med vatten, för det har det inte gjorts på ett tag, och sen i med nytt vatten och glykol, och sen jävlar ej kan vi snart börja köra. En special värmeskjul ska på här sen, som Dennis DA Service ska få modda till lite. Sen är det fan i mig bara ut och glida, hoppas vi på. Så en liten snabb uppdatering där bara. Så här ser det ut när bultarna är på då, va. Nu har jag ju rätt så, alltså jag har rätt så djupa bulthål, så man ser inte skallen sådär mycket. Men har man lite andra fälgar med ett annat typ av bulthål, så kan man ju få bultarna till att sticka ut lite mer. Finns i massa olika färger. Det är bara in och checka på SC Styling sida. Men så blir det. Det blir schysst tycker jag. Roligare än lite silvriga bultar i alla fall. Kul.
sålla. Fan vad duktigt. Vadå? Ja. Det är duktigt. Kalla. Det är det man har kundvagn till. Någon som vill köpa. Det är definitivt den snabbaste kundvagnen i Osby. Eller? Kan du köra tillbaka man till Konsum? Kan du ha den där? Ja, kan du ha den där? Nej, men det blir nog någonting av denna någon gång i framtiden. Ja, det vi gör så här. Är det någon som har en motor till denna? Alltså inte en kundvagnsmotor, för det tror jag inte finns. Men vad har du tänkt för drivlina? Ja, det vet jag inte. Ska du ha sån följelsvängning på den också då? Nej, för helvete. Bara bakhjulsdrift då? Ja, nej, det får bara vara... Tänk vad kul att köra och drifta med den. Vi ska inte ha kundvagnsstyrning på den längre. Tänk att köra drifta med den. Ja, det har varit... Nej, men jag tänkte, är man smart så hittar man en drivlina från en go-kart eller någonting. Mm. Med motor också. Så är det någon som har en bakvagn från en go-kart med motor kvar, så får ni jättegärna höra av er. Men annars får du göra ett hål där framme, så får du ha ett styre ut, så blir det som en trike typ. Alltså grejen är att vi tänkte ju att vi förlänger fram en ram här med styrning och allting. En styrstolpe igenom här, och så, eller rattstång igenom, och så en ratt här. Ja. Så det är ju det som är tanken ju. Men ja, det är inte bara att borra liksom. Det ska ju göras också. Ja, det är ju det. Och det ska ju funka också. Men just det funkar så. Ju. Där är en i USA som har byggt kundvagn med motor. Ja. Ja. Så det är allting går. Men när det blir klart, det är en annan fråga. Men är det någon som har det som ni jättegärna hör av er? För det hade kunnat bli det ballaste bygget i Sverige, tror jag. Tänk att se den här på Osby-träffarna. Komma där. Det skulle det varit något. Det hade varit något. Och så neon och grejer under det. Ja, det hade varit skit. Med lila. Ja, lila måste det vara. Har du visat att du har fälgen på där bak? Ja, det har jag filmat. Ja, tänkte väl det. Ser för jävligt ut när den är uppvisad dock. Det är för mycket poke nu. Det ser inte så bra ut fram när fälgen står bredvid så. Tycker du det ska vara så? Nej, det... Det är lite mycket kambo fram. Jag tycker den ser hög ut. Du tycker det va? Ja. Ja, jag får hem och sänk. Ja, hem och sänk på det. Ja. Nu gör det. Nej, det blir bra sen. Jobbigt att vänta bara på att det kommer. Jävla goa faktiskt. Ett hett tips. De är mycket billigare än alla Celsius. Fast den som står där borta är bättre. Den är med jävla goa. Den är mycket bättre tycker jag. Ja, den är faktiskt. Jag får... Det är deras goaste monster. Ja, men den är nyttigare då va? Ja, men den är inte så livet nyttigare. Ska inte vara nyttigt. Fast det är faktiskt... Fast vi behöver inte veta vad som är i den. Det är bara att det är mango loco. Den är jättegod. Ja, nej, den är skitgod faktiskt. Det smakar typ som multivitamin med kolsyra. Ja, fast det är inte så mycket kolsyra. Den nej, är rätt svag. Ja, men det är den smaken man får av. Ja, det är sant. Den är god faktiskt. Ja. Jag har gått ut rätt så många sådana burkar nu de här månaderna. Kan förstå det. Och jag gillar utsidan på de här. En jävligt fin alltså, burk. Du snackar om burken fortfarande, ja. Ja. Jo, det är sant. Fan, nu måste jag... Jag måste beställa ett nytt sånt lock igen. Kommer jag på det då? Jag kan inte ha hår idag. Det är lite tajt här. Det ska vara tajt, säger hon. Eller? Eller? Det blir bra. Vad händer med denna då? Jag vet inte. Nej, du har rost här. Ska det vara så? Det syns inte. Därmed. Ja, det är stenskott. Hela, ja, men det är bara att det är rostarna. Hela stenskotten är huvud. Precis. Ja, okay. Ja. Du har en spricka, va? Ja, alltså den är fortfarande besiktad, va? Den är det alltså? Jajamän. Den går ju så här inte fram i synfältet. Nej, men jag satt och funderade på när jag körde. Så bara,
Jag har ett litet synfält egentligen. Ja. Både med dekalerna och det. Ja, det. Och sen hade jag ju, på den sidan hade jag ju V70, S70, C70 på den sidan också. Så jag hade ju liksom en fyrkant där så jag kunde titta igenom. Alltså, men jag ska ju sätta vit bord i överkant på min framruta, eller hur Mange? Nej. Han hatar det. Ja, men drar du ovanför listen så kan det vara rätt snyggt om du fäller in den med taket. Nej. Vinyl, översta biten och så film. Nej. Men det blir faktiskt jättesnyggt med en vit bord på minikubben. Jo, men det vita taket ju. Nej. Jo. Den ser mycket lägre ut. Nej. Den ser typ taksänkt ut. Nej. Jo, det är men taksänkta bilar är fult. Nej, det börjar komma tillbaka. Nej. Eller? Nej. Har du något? Jag vet inte, du säger. Det stänger verkstad. Ja, det gör den jävla. Ja. Ja, jag skulle ju inte filma så mycket, det sa jag ju. Men jag kände att idag får vi nog ändå filma lite. Jag vet inte när ni kollar på denna nu när den kommer ut. Men den kommer ut när jag känner att jag orkar redigera ihop det. Men idag har vi faktiskt kommit en lång bit på vägen. För nu har vi faktiskt fått ihop inredningen, så det är typ en bil igen. Det saknas en växelspaksknopp och ratten ska bytas när besiktningen är fixad och färdig. Men kolla här då va. Titta, där är ett baksäte. Fan vad fantastiskt. Kolla, nu kan man sitta igen. Så nu är det faktiskt en hel bil. Batteriet är faktiskt urladdat nu så jag kan inte visa hur belysningen är. Men nästa gång är bilen på backen och belysningen och allting funkar och växelspaksknoppen är nog med färdig då. Allting är nog färdigt. Men det börjar kännas riktigt gött nu. Bakfälgarna är monterade. Jag väntar på att vi ska få på allting till fronten så att den sitter på plats innan jag monterar framfälgarna. Och jag väntar på bultar till framfälgarna med. Men ja, allting är på plats här. Gutte fixade en sån här riktigt nice special custom made, ja, vad fan kallar man det? Emblem typ. Så den ska klarlackas tänkte jag så att det håller och sen bountar vi fast den här. Pang, så. Så annars utöver det, allting är lackförseglat och färdigt så förhoppningsvis så ska inte jag behöva putsa så mycket här utan det ska bara vara att blåsa väck. Jag tror jag kommer köra på att jag tror jag skaffar en sån här luft på bok och bara blåser rent på träffarligt. Så allting är lackförseglat här. Ja, nej. Det börjar bli riktigt bra. Det här kommer bli en specialare. Den är på väg på posten nu. Det kommer bli en liten förlängning av vingarna. Som kommer gå lite upp så här som en liten ankving kan man säga. Så det ska också dit. Och lite andra sponsorlogo ska jag på plats. Ja, nej men det blir bra, det gör det. Så snart så är det färdigt Ova. Hela kylsystemet ska spolas med. Och på med nytt vatten och glykol. Men nej, vi känner oss rätt så färdiga för idag. Här står någon jävla hek, står här med gröna lampor. Jag står här och ser häftigt ut. Vad säger du Mila? Ja, det är häftigare än din. Okej, jag kan ju köra härifrån. Blir... Ja. Nu ska vi spela roliga här. Är det häftigare med grönt än lila? Nej. Ja, det. Nej, det är lila som gör. Nej, det är grönt som gör. Kan du köra in i väggen bara för att distrahera om man vill lila? Ja, kolla här. Titta och spela. Nej, vi är sletarna. Eller hur många? Ja. Men vi fick rätt så mycket gjort idag, faktiskt. Sista rycket. Nej, det kunde bli snyggt. Men vi... Säger tack och hej och sånt. Tack och hej och sånt. Och Melina, han ska... Melina, han ska fortsätta köra 245 för det är hans stora dröm. Ja. Japp. Ja. Nej, men... Ha det gött, eller?